Jag föddes över en medelklass men är på väg mot klassen under. Kallar den inte arbetarklass för jag har aldrig jobbat en sekund, yo. Jag betalar aldrig mina räkningar, sticker till AF och bangar fulla kärringar. Är inga man vill banga egentligen, var med lätta som fanns. Jag slipper anstränga mig, påminner sig kronofogdvräkning. TV, öl och betting, det är mitt liv i korta drag. Andra vill ha höga löner, jag vill ha bidrag. För jag vill inte jobba, jag vill ligga på min soffa. Titta face på YouTube, ta en hit och softa. Jag vill kunna äta när jag vill, ta en kaffe utan schemalagd tid. Vaknar upp, klockan är 11 men det spelar ingen roll, vet ni varför? Nej. För jag har ju inget jobb, går in i köket, letar efter något litet att käka men det håller hela dagen. Lägger hellre mina pengar på närmaste bolag. Hej. Ja, det blev 75 spänn. Jag här tar pengarna och investerar och kyla sprit. Går ut, mår bättre än alla andra. För jag ska ha fest ikväll fast det är måndag. Det är en tradition för mig att festa varje kväll. Livet är en fest och varför vänta tills det är helg? Med det sagt lever jag 70% mer än alla andra. Om säger att det är jag som ska ta mig samman. Vaknar upp igen, Gud skriker: håll käften, jag tror inte ens på dig. Nej, men om man skulle ta en gammal god kopp kafferost, vad gott. Sätter man ner, tar en snus, tittar TV, nyheter för döva hatt, vilka jävla sepen. Så ser det in som det ska. Håll käften Petter, allt jag behöver göra är att fylla i blanketter. Men det är lugnt, barn och papper per månad. Ingen erfarenhet och ingen förmån av företag att välja Anton framför någon annan. Söker bara jobb där jag inte har någon chans att få anställning.